Hej, jag heter Maria Hallberg och jag är chef för konstmuseerna i Eskilstuna. Ni kommer också strax möta Marie Svensson som är ordförande i kultur- och fritidsnämnden. Och vi vill tillsammans hälsa er välkomna till den här digitala invigningen av utställningen Ung Salong här på Eskilstuna konstmuseum. Ni båda välkomna, ni besökare och ni som deltar i utställningen som är ungdomar från högstadie och gymnasie här i Eskilstuna kommun. Varför vi har en digital invigning är ju på grund av den pandemitid vi befinner oss i och de restriktioner som finns. Men jag hoppas att ni under utställningens gång alla kommer och besöker utställningen, men naturligtvis att vi alla tar hänsyn till de restriktioner som finns. Men vi har stora, luftiga lokaler så vi kan gott och väl hålla avstånd till varandra. Ett stort tack till er deltagare som är med och har gjort den här, skapat den här utställningen tillsammans. Vi är jätteglada att ha utställningen här och det ska bli spännande att få ha den här hela utställningsperioden. Nu lämnar jag över till Marie Svensson för en hälsning från henne. Hej! Jag vill också passa på att hälsa er välkomna till Eskilstuna konstmuseum och till Ung Salong. Under den här utställningen så får vi ta del av flera olika verk som är skapade av våra ungdomar. Och jag tänker att konst är ju som en berättelse. Och här har ungdomarna lyckats med att få fram väldigt mycket i sina uttrycksformer. Det handlar om mystik, det handlar om spänning, känslor, färg och form. Jag vill också rikta ett stort tack till er ungdomar som har varit modiga och varit med och bidragit till att vi kan ha den här utställningen. Så passa på att ta del av utställningen Ung Salong och njut utav alla fina verk som våra ungdomar i Eskilstuna har gjort. Varmt välkomna!